Okej, gott folk. Nu är det dags för en musiklektion. Det som är bakom mig här, det är inte väldigt smala böcker. Det är en vinylskivesamling. Och på de här skivorna går vi artister som Noise, Uggla, Sweet. Gick ut och la ut sina bästa låtar där. Det var fantastiskt. Och något annat som är fantastiskt är ju detta året 2020. Not. Då kommer jag ut med min Tomten eller? Det är en vinylskiva. Det är grejer. Så gå gärna in och lyssna på Spotify eller andra musiktjänster så kan ni höra på det här. Ja, det var väl det hela. Nu kör vi. Ha det gött.